Hello. Det är drag break ju. Ja. Det är det där. Nej, tar du. Jag tror att det måste vara egentligen här du skulle ha haft. Inte där borta. Det var ett obestigligt hinder först. Ja, men det här tog jag i förra veckan. Ja, hoppas. Men det går ju landa långt bort då. Ja, kolla va. Det är det som är vandringsbron. Nej. Det stod en bil jättebra där nere. Men det gick ju av den här. Jag är inte beredd att prova. Nej, han var inte på planen. Då går han ju skjuta efter lite grann, blir han ju smalare. Inte på det. Finns det någon centrum istället? Ja, du har ju på den sprayen en nolla. Förstås. Nej.
Ja.